När vi ska in på en ny marknad så det är väldigt mycket att tänka på. Och då behöver vi en rådgivare som kan hjälpa oss i hur ska vi tänka kring det digitala varumärket och våra domännamn på den nya marknaden. Jag heter Sofie Magnoy och jag arbetar som marknadschef på A-Society. A-Society jobbar med kompetensförsörjning av premiumkonsulter världen över. Den digitala närvaron på en global basis är väldigt viktig för oss. Vi finns där våra kunder och konsulter finns och det är över hela världen. Och där måste de också vara lätta att hitta oss. Förutom den strategiska rådgivningen och också proaktiviteten så är det väldigt skönt att ha en leverantör som hjälper oss att ha koll på allting när det gäller varumärket och den digitala närvaron. Vi har haft ett annat företagsnamn innan som också har resulterat i ett antal olika domäner och samlar dem på ett och samma ställe och har kollen på att de förnyas. Det är väldigt, väldigt skönt. Då kan vi koncentrera oss på det som vi är bra på. Vi höll på att göra en ganska stor omläggning av vår hemsida och då insåg vi att vi hade inte så jättebra koll på våra domäner. Då fick vi en rekommendation från en av Dotkeepers kunder som var väldigt, väldigt nöjd. Och då tänkte vi att då testar vi och ser. Och vi har ju oslagbar koll på våra domäner idag. Något som jag uppskattar med Dotkeeper är att vi har fått den här globala strategin så vi kan fortsätta vår tillväxtresa. Också den kontaktpersonen som bryr sig om oss som bolag och som hela tiden tittar proaktivt på var vi behöver befinna oss imorgon. Och någonting som jag också vill nämna är supporten. Väldigt professionella, extremt snabba och kan alltid hjälpa till med allting. Mitt tips till andra domänansvariga är att skaffa en leverantör som bryr sig om dig som kund och som kan din bransch. En kompetent partner kommer att frigöra så himla mycket tid från dig så att du kan koncentrera dig på det som du verkligen är bra på. Och Dotkeeper är grymma på inte bara domänen men hela ditt digitala varumärke.